Hej och välkomna till Galleri Quirinus för invigningen av Settimana Italiane, en festival av 2 veckor i Köping, Sverige, som handlar om italiensk konst, musik, mat och kultur. Ni får besöka oss på Galleri Quirinus att titta på underbara utställningar eller på konsthallen eller på Köping museet, och sen ni får njuta av italiensk musik på Håkartorget eller på Forum. Sen det finns seminarier och mötesplats där ni kan träffa konstnärer, musiker och mycket mer. Välkomna in! Som heter Amedeo Modigliani. Så här har ni namnet. Och jag skulle vilja först och främst presentera honom. Där är Amedeo Modigliani. Och bilden är en bild från början av 1900-talet. Tagen i Paris faktiskt. Så det är en jättegammal bild som ser ut att vara lite dammig. Och det är för att det är lite hågblåst helt enkelt. Och jag har lagt en titel, En man från Livorno. Livorno är min stad i Italien, min hemstad i Italien. Det är en känsla av frihet som man andas i Livorno. Och en av dessa konstnärer var Amedeo Modigliani. Amedeo Modigliani föddes i Livorno. Här har ni en bild av Livorno. Som ni ser, det finns kanaler, vattenkanaler som i Venedig. Och de flesta som bor och lever i Livorno är antingen fiskare eller intellektuella på olika saker. Och han föddes i en familj genom de där byggnader, i en familj som var faktiskt intellektuella. Mamma, Eugenie, var fransos. Och hon var en lärarinna, en skollärarinna. Och hon hade också grundat en grundskola i Livorno. Pappa var istället en musiker. Så pappa och mamma de var från en judisk släkt, men själva var de ateister. Och det var ganska ovanligt på den tiden att vara ateister. Så de valde för honom och de 4 bröder har en väldigt självständig fostran och väldigt modern på den tiden. Amedeo var det sista av 4 bröder. Och tyvärr, när han föddes fick han några andningsbesvär. Det gjorde att han var alltid lite svag i hälsan. Han var en väldigt omtålig barn, liten för sin ålder. Och han behövde alltid lite hjälp från mamma, extra hjälp från mamma. Så han hade inte tillfälle att gå i skola som alla andra barn, för att han var sjuk ofta. Så det var oftast mamma som tog hand om honom och lärde ut honom att läsa och skriva och sådär. Han var också en barn som var ofta hemma på grund av sjukdom. Och det som han tillbringade sin tid med var att rita. Med stor förvåning för familjen, bland annat att han började att måla och göra ritningar och skisser och olika slag. Och det var fantastiska. Men tyvärr, de kunde inte erbjuda en konstskola till honom. För att familjen hamnade i en stor ekonomisk kris. Det blev så att både mammas och pappas sida hade en lätt av en ekonomisk krasch. Och de kunde inte erbjuda till honom en ordentlig undervisning i konst som han skulle ha velat ha.
Däremot när han var lite mer en tonåring, då fick han en stor anfall av tuberkulos. Och han blev nästan döende, och mamma lovade om allt skulle gå bra, då skulle han kunna gå ut och lära sig att vara en konstnär. Och det blev bra för honom. Han klarade sjukdomen, och mamman gjorde precis som hade lovat, skickade honom i skolan, i konstskolan, till slut. Han säger i en målning, på baksidan av en målning som han i senare ålder skickar till en väninna, den här meningen: la vita è un dono dei pochi ai molti, di coloro che sanno e che hanno, a coloro che non sanno e che non hanno. Och det är en filmmening som jag försöker översätta till er. Livet är en gåva. Är en gåva från få människor till många människor. Är en gåva av den som kan och som har, till den som inte kan och inte har. Och det är hans sätt att säga att i livet, i det livet som man lever, man måste inte spara sig själva, sina känslor. Man ska inte behålla inne sina känslor, sina upplevelser, sin historia, men man ska ge detta som en gåva till andra. Och jag tror att han säger detta precis för att han var på gränsen mot döden många gånger i sitt eget liv. Så han fattade egentligen hur mycket värdefullt var livet. Trots detta ville han leva självständigt och inte ha regler på sig. Så vi ser att i hans liv det blir väldigt, väldigt motsägelsefullt liv som han rullar på mellan droger och alkohol, samtidigt som han försöker öppna sitt hjärta till så många som möjligt. Han föddes 1884, dog i Paris januari 1920. Så väldigt jung, man kan säga. Som sagt, han hade alltid haft och kommer att ha en dålig hälsa och istället en väldigt stark temperament. När äntligen han får studera konst i Livorno, han studerar hos Guglielmo Micheli, en lokal konstnär som hade en atelier. In atelier fick han träffa Giovanni Fattori. Giovanni Fattori är en väldigt viktig personlighet och är en grundare av den italienska impressionismen. En rörelse som heter Macchiaioli. Jag vill visa en tavla. Där är en tavla av Giovanni Fattori. Den havet som ni ser bakom flickorna, det är Livorno faktiskt. Och Giovanni Fattori var den första som uppmärksammade killen och fattade att han hade förmåga och möjligheter för att bli någon i konst. Och lärde ut till honom färgläran och kompositionen. Så det var en väldigt, väldigt viktig träff. Från Cézanne, Amedeo lär sig framförallt en sak. Att han ska bryta på akademiska läxan och gå vidare och hitta sina egen verk i målarlivet. Hitta sina egen stil, hitta sig själv. Så det som Paris gör med honom är att skapa Modigliani,
som en riktig konstnär, inte bara en bra målare eller en bra skulptör. Så det är i Paris som han börjar med det som gör honom berömd. Porträtt. Han börjar med porträtt och han har en otrolig stil i porträtten. Det tar bara några timmar för honom för att göra en porträtt. Och när han är färdig med en porträtt brukar han inte komma tillbaka till målningen. Så inga rättelse, inga felsteg. Bara titta på den personen och måla av 2-3 timmar. Färdig. Bara Modigliani använder det här systemet. Bara Modigliani är så snabbt. Och trots detta, alla, precis alla, gamla som barn, tjejer som killar, unga som gamla, vill måla som Amedeo Modigliani. Varför? Han målar inte precis en ansikte som det ser ut. Och näsan är inte precis som den här flickan har det. Också håret och axlarna. Det är inte precis mänskliga heller. Och den långa halsen. Den långa halsen liknar nästan en liten fågel. Varför vill alla måla som Modigliani? Och en fru svarar. För att Modigliani läser inte min kropp. Han läser mig själv. Så vad är det som gör Modiglianis porträtt speciella? Han kan titta på ögonen och genom ögonen han kommer rakt fram till människan själv. Så det är någonting som gör att hans porträtt är också idag väldigt, väldigt aktuella. För att han kommer över den vanliga avbildningen och hittar istället själva människans temperament. Jean Hetbonnet. Jean är dotter till en rik man i Paris. Hon är självständig, hon är ung, hon är väldigt fin och hon studerar konst på Paris Akademiet. Och hon är en av de otursamma som råkar träffa Amedeo Modigliani. Och som alla kvinnor, hon förälskar sig i Amedeo Modigliani. Men för henne det finns en skillnad. Amedeo älskar henne tillbaka. Amedeo Modigliani slösade bort sina pengar också med kvinnor. Han älskade kvinnor. Alla kvinnor. Han brukade avmala kvinnor. Både fruar, hemmafruar, prostituerade, ziganer, romer, asiatiska tjejer, blonda tjejer, bruna tjejer. Han älskade alla, precis alla kvinnor. Och Jean blir för honom istället speciell. Och här ser man en porträtt av henne. Han porträtterar många gånger henne. Och ni får se att det finns något särskilt i det här porträtt. Och här, jag tar min bild. Här går den. Ser ni att det saknas någonting? Jo. Amedeo Modigliani brukade säga att han kunde måla ögonen, pupillerna, när han fattade hur var människan själv. Men egentligen, han fattar inte Jean.
För att det finns väldigt, väldigt få porträtt av Jan med pupillerna. Och alla scena på sista tiden av hans liv. Egentligen de hittade varandra bara på sista tiden av hans liv. Och jag tror att det var det som gjorde någonting speciellt med Jan. Att Jan var hans kärlek, livskärlek, men samtidigt var någon som han inte kände till. Jan Evoter blir hans hans sambo. De bor tillsammans, men det är emot hennes familj via. Det är 1919 och sista dagarna och Modigliani mår väldigt, väldigt dåligt och värre och värre. Samtidigt som Jean, hon har blivit gravid igen. Och Amedeo känner sig en svårighet att göra någonting, så försöker jobba på sina tavlor och jobba, men det förbättrar inte. Under tiden kommer uppgiftet att en av hans före detta älskarinnor har ett barn, ett utomäktenskapligt barn från honom. Han säger att han känner inte barnet. Älskarinnan flyttar till Kanada, men det går inte bättre för paret. Och det hela blir ganska kaotiskt och ganska ledsen. 1920 en granne hör några skrik komma från den fattiga lägenheten som där de bor. Och hittar honom döende i famn av Jan. Omkring det finns bara vinflaskor och några sardinieburk som de har ätit från, bara det från dagar och dagar. Jan bara skriker och man fattar inte vad som har hänt. Grannen ringer till några präster där. Det finns en auktoritet i Paris som Nornorna styr, som tar hand om sådana här fallet, och de plockar upp bokstavligt talat honom och skickar honom till en Le Maison de Charité, en sån av sjukhus för döende fattiga människor, där han bokstavligt talat dör för andningsbesvär. Han blir begraven, och dagen efter hans begravning, Jan, som under tiden blev flyttad till hennes pappa och mamma, hon var gravid i 9 månader, hon kastar sig från 5:e våningen och dör. Så det är en väldigt ledsen historia faktiskt. Jan blir begraven, inte med honom, men efter några månader vänner och väninnor till Modi och Jan, de tar bort henne från den här begravningen som pappa hade velat, och begraver henne med honom. Så de är båda begravda i Paris tillsammans med den ofödda flickan som hon hade med sig. Så det är slutet av deras historia, som är också en kärlekshistoria, man kan säga. Och det finns den här meningen, så jag ska läsa namn på italienska, och det är det som skriver Le Figaro. Jag tyckte det är en passande avslutning och säger: furono magnifiche esequie a cui presenziarono Montpassant al Montremont, pittori, scultori, poeti e modelli. Il loro straordinario corteo scordava il carro funebre coperto di fiori. Al suo passaggio, a tutti gli incroci, gli agenti della polizia si mettevano sull'attenti e facevano il saluto militare.
Modigliani salutato proprio da coloro che l'avevano tanto spesso ingiuriato per l'illicita. O deve chiedere «De or privit utrulis vacra backgroundis ceremoni» o «Sen hela Montparnasse o Montmartre costnerna somrode» o «Vorit de» «De or privit molare, scultore, poeter, oxo modelle» der. O delen utrulic de grovenis troche dom gic til samats vocum scistan o scistan vol full of rumor nel cistan blev togen vid alla korsningar poliserna, polis agenter, de hälsade och hälsade in den typiska hälsningen av militärerna. Till slut Modigliani blev hälsat precis från dem som alltid hade rätats med honom. Och det har varit hans hand. Så Modigliani blev faktiskt erkänt postmortem, säger man, efter dagen. Och idag är han en av de mest erkända konstnärer i världen. Och mest, det som har tur att ha hans skisser eller hans konstverk, de är de mest värdefulla saker som man kan ha i släkt. Och det är faktiskt många Livorno som har fortfarande, för att han var också väldigt, väldigt generös och brukade ge bort sina priser. Flickan, Jan, hon blev skickad till farföräldrarna. Så hon har bott hela sitt liv i Livorno i hans hus. Hon dog från några år sedan bland annat. Jag har träffat henne bland annat och när hon var jättegammal och hon kom inte ihåg pappan överhuvudtaget. Hon har bara en arv av den här målningen. Det andra barnet, det som blev inte känt från Amedeo Modigliani, in 1986 det blev en forskning omkring honom och några journalister, tack också de nya teknikerna, har kunnat upptäcka att han var verkligen hans son. Så, och det som var också jätteroligt att den här interkända barn, han har blivit präst själv och lärt hela livet i en liten bin i Kanada med sin samfund, hur tänker. Så tror inte att Modigliani skulle ha skulle tyckte om detta med tanke på hans liv. Men i alla fall, som sagt, barn och föräldrarna har skilda liv ofta. Så det är Modiglianis historia och konst. Om ni har frågor, då får ni ställa frågor. Thank you.